Oh my god, saker åker runt mig. Nej men tjena, välkomna till Breakwaters ytterligare en gång. Sist så hände detta. Vi lyckades ta oss till den här ön, vi hittade två märkliga snubbar som tydligen var bröder med den första snubben från den första ön. Och sen hittade vi en relik, vi la reliken här, märkte att man behövde lite vatten i den här lilla grejen. Och sen kom det upp en liten stråle här. Och det gjorde att vi kommer gå till nästa ö idag. Men för att ta oss till nästa ö så behövde vi en båt, så vi byggde också en båt. Och det är där vi är nu. Så här är våran fina båt och det är härifrån vi ska ta oss just nu. Vi hoppar in i båten. Fan, den ligger på kanten. Hur fan ska jag ens få ut den här båten? Vad i hela fan? Kan jag klicka här uppe att jag vill styra båten? Jag putt upp båten på kanten! Hur fan går det här till? Oh shit, man kan fan... Oh, use medium boat. Okej, okay, oh, ja men då så. Vad fan, det här fungerar. Lite osäker på hur det där gick till. Men ja, vi ska i alla fall dra. Vi har ju en skattkarta. Eller vi har till och med en karta här. Jag tror vi ska till. Så jag tror vi ska dit bort. Och så får vi kolla på den här. Vi är på väg dit. Så nu ska vi åka en jävla stund här. För det är kul, vi åker ju rakt emot vinden. Så jag vet inte hur vi kan få mer fart när vi gör att den här drar sig mer mot vinden. Lite osäker på den här. Oh my god, de skjuter ju för fan. Oh my god. Fram. Aj. Åk. Oh shit, skjut oss inte. Vi har inte gjort någonting, vi är bara på väg till en segel till det här jävla stället. Någon gång ska jag dit och skjuta ner hans hem. Det här ser inte bra ut, alltså vad fan är vi på väg? Är det här verkligen en solnedgång? Eller är det liksom ett åskväder vi är rakt in på nu? Jag tvivlar faktiskt på att man kan göra att vattnet håller sig uppe under hela den här. Alltså att vi kan bara gå från en ö till en annan. Där borta är en village. Vad är den här kanske menar? Kan vara den här och menar. Discovered Titan Island. Det måste finnas en anledning varför den heter Titan Island eller? Kan vi åka förbi här? De där krabborna hjälper ju inte min situation här va? Hallå? Bort med krabbor. Kan tidsvattnet åka upp igen eller? Okej, jag tror min båt har fastnat här. Jag tror inte vi kommer behöva båten just här ändå. Okej, så den här snubben vill att jag ska gå och fiska åt dem. Jättekul uppdrag. Vad vill den här då? Så den här snubben säger bara att jag borde kolla med en snubbe som... säljer kartor. Vilket jävla torn. Oj, vart är ni någonstans? Hej du! Så springer som hela tunn. Varför ser alla likadana ut? Jag lovar, alla är bröder i den här staden. Bokstavligen är varenda version är en bror eller någon annan. Josh, what are you looking for? We should check with our cartographer. Ja, ni hade sagt det. Jävla snö, vad säljer du bara? Du säljer jelly. Nu är jag lite jelly faktiskt över att du säljer jelly. Det känns som att cannonballs är någonting jag inte borde sälja. Det här laget för att vi ska döda en titan. Det här är de sista snubbarna. Det måste finnas en cartographer här, annars är fan... Jag är helt galen alltså. Du är säkert en cartographer. Hej! Spencer. Shop. Han har bara en ship. A titan relic seal trash. Han är en cartographer. Och det enda han säljer är exakt det vi behöver. Nice, då köper vi den. Jag har inga pengar på mig. Pengarna ligger i min båt. Okej, vänta. Jag säljer saker till dig som gör att du får pengar av mig. Det där. Sälj. Så. Jag orkar inte gå till min båt. Tack så mycket. Jag gillar att du inte sa någonting. Du bara sålde det. Titan Relic. You're looking for treasure. You should check with the... Har han gjort det? 1000 gånger. Vad säljer du då? Canon Blueprint. Explorer Boat Class Chaser. Oh my god, jag måste hämta mina pengar. Jag kan bygga en bättre båt med den här. Så den här snubben vill att jag ska hjälpa hela staden och defenda sig själva. We will need 3 bone armor so that our village defenders are properly equipped. Det fanns ingenting mer va? Nej, det är de. Det är ni helt enkelt. Jag älskar den här bron nu ni har byggt här. Det är väldigt fint och sånt. Men jag antar att vi tar och hjälper de här snubbarna då. Vi verkar ju helt dumma i huvudet. Och alla är ju bröder till den där snubben som inte ville att jag skulle lämna ön. Liksom, förrän jag hade hittat hans grejer. Och alla verkar exakt lika douchiga. Så jag menar... Man måste ju nästan rädda dem. Annars så kommer det gå åt helvete för de här. De vill ha lite bone armor alltså. Kan jag bone eller? Bone. Undrar jag kan döda den här nu.
Oh my god, jag kan typ. Oh my god. Den dog. Jag kan faktiskt döda dem här. What the hell? Fast de, ja, ingenting händer ju när jag rör dem, men det var nästan värt det liksom. Men fick jag ben? Nej, inte ett enda ben. Vad får jag ben av? Jag behöver en workbench också, builders bench. Jag tror att de här råd att bygga en sån just nu. Okej. De vill ha bone armor. Då behöver vi mycket ben. Och lite kokos. Jävlar vad vattnet har ökat! Holy shit! Du ser helt giftig ut. Jag gör ingen damage på honom. What the heck? Fast han är ju så här blå i huvudet. Det betyder att jag ska kasta en sån blå flaska på honom. Coconuts. Let's go. Då har jag bråd med coconut-delen. Har du ett ben? Du har massor ben i dig. Okej, okay, så vi behöver döda ankor helt enkelt. Wait, råttor har ju för fan ben i sig. Råttor, kom fram. Kom igen, råttor. Där! Let's go! Hur många ben behöver du? Typ 10 stycken någonting, va? Hur fan ska vi få så mycket ben? Vi måste döda allting på hela ön innan vi tar oss dit. Just vi ska köpa den där andra grejen. Så jag tänker faktiskt ta och gör det innan jag glömmer. Jag vill köpa den där challenger-grejen. Ejo. Ejo. Let's go. Man kan ha 2 stycken på den. Explorer boat class. Let's learn. Okej, här har vi en grill. Och vi har faktiskt lite att grilla. Så vi kan kanske slänga lite så här. Kan lika gärna hugga ner träslingen. Brinner skogen? Skogen brinner ner. Oh my god, det var sprängt. Det står eld just nu. Och vänta, jag brinner ju för fan. Vatten. Jag hade kunnat kasta en flaska, men det vill jag inte slösa. Eller jag tror inte att jag har en sån på. Oh my god, typ allting brinner. What the hell? Jag trodde inte det kunde brinna ner. Åh gud, jag vill bara grilla lite mat. Helvete vad det brinner. Oh my god. Så det brinner så hårt att jag brinner upp. Sist så stod jag också nära, då brann jag inte. Vad fan vad det brinner, du? Men ja, annars då liksom. Det här är helt fine. It's fine. Kan vi lägga en död råtta här? Vi kan det. Vi lägger i alla döda råttor i den. Vi grillar med döda råttor just nu. Vi kan grilla de döda råttornas kött för att käka. Och sen kan vi grilla det köttet med döda råttornas kropp. Alltså det här är fan groteskt alltså. Jag är faktiskt nyfiken. Vad har de här treasure mapsen på sig? Vi testar ansila dem här. På våra normala ö! Den här treasure mappen är anledningen varför vi måste tillbaka till våran hemö. Det här är det Titan Relic Seal treasure map. Unseal. Wait, den är precis på den här ön. Jag tror, aha. Nej, wait. Det där är inte den här ön, det är den förra ön. Åh, oh, så vi skulle till, ja det är så det går till. Vi skulle till den här ön för att hitta en karta för att veta var den var på den andra ön. Det har varit en hydda. Vi kan dra till den hyddan. Se vad som finns där. Kan ändå att det här benuppdraget kommer behöva vänta tills vi hittat ben från andra ställen. Hej, vad har hänt här? Looking to buy something. Mission? Mm, what do you want? Åh, vänta, så jag fick ett vapen av honom. Let's go. Learn. Men, jag har ju sagt, det är crystal arrows, men jag har ingen crystal båge. Då ska vi se, vi behöver en pilbåge, I guess. Men vi behöver sån där grej till det. Bambu. Jag har inte hittat bambu någonstans än. Okej, vi ska tillbaka till den andra ön. Och jag har märkt att de flesta uppdrag på den här ön är sådana uppdrag som vi kan göra senare egentligen. Bara för att vi har inte riktigt grejerna för att göra det just nu. Och vårt riktiga uppdrag, vårt main uppdrag som är den här, gonna get more relics, den är på våran gamla ö. Och eftersom vi har allting redan uppsatt där, fan, vi åker tillbaka till den gamla ön. Så let's go. Kanske till och med bygga en ny båt, för att vi har nu lärt oss hur man bygger den nya båten. Bara det att min båt är helt strandsatt på land. Här kunde jag flytta min båt med bara henne. Ja, det kan jag. Hur lätt som helst faktiskt. Okej. Tillbaka från vart vi kom ifrån. Är det den ön? Det är nog fan den ön nu. Fan, så de är ganska nära varandra ändå. Det är bara för att vår båt är så jävla långsam.
Och det där tornet är förmodligen det vi blev skjuta. Och nu börjar det bli natt, så vi åker precis mellan de två tornen då, I guess. Jag satt i halsen. Jag kan inte prata normalt. Jag satt så jävla hårt i halsen. Sånt så här som ju händer ute på haven. Okej, nu ska vi se då. Jävla vattnet åker hela vägen upp till min jävla grej ju. Vattnet är helt wild. Okej, hej. Har du saknat med det? Vi har en relic treasure map här. Så vi ska ta och kolla in. Där. Det är ju här nere någonstans. Det är typ precis bredvid här. Det är typ precis bredvid. Här. Vafan. Nu gräver jag upp den här skiten. En till relic. Ja, men tackar alltså. Fy fan vad snäll. Då ska väl vi till den andra snubben igen som är uppe på toppen. Hej yo, snubbe med knasigt stängsel. Fan, jävla skit. Okej, hej. Were you able to find another titan relic? Build a boat if you haven't. Vad fan, jag har en annan. That's amazing. I'm very impressed that you were able to find another one. It's finally time to see what kind of cage can hold a titan. För den här riktar sig precis dit. Så genom min gubbe så är det... Ja, till... förmodligen hit någonstans. Frågan är om jag ska åka till det stället den riktar sig och lägga den vidare liksom, så att den kan rikta sig ännu längre. Det känns typ som att det är en sån grej. Ska förstöra dem här. Jag gör det. Det här är ju för fan bambu. Det här är bambu. Ja, men skoj. Det där ser inte ut som bambu. Jag trodde bara det var lite buskar. Jag trodde inte det var bambu. Vi kan göra så mycket grejer med bambu. Okej, vi kommer ta lite break från allt äventyrande. Och bygga massa grejer. Oh, wait. Vi hade Explorer och Chaser förut. Den var den jag redan hade. Och Chaser är en medelgrej. Som gör en grymmare också. Och skillnaden är att du gör den här med steel metal istället. Förutom det så kan vi göra bambu armor, vilket är hur nice mest. Och då kan vi ta den här bone armorn och ge den till de andra. Sen kan vi till och med göra iron armor efter det. Oh wait, den där behöver unobtainium. Armor crate, okej, så den där finns nog inte i spelet än tror jag. Och därför heter det materialet unobtainium, bara för att du kan inte få det obtained. Bambu armor, let's go. Nu unlockades den, men vi kan ändå inte få unobtainium där, eller? Bow and arrow. Och den hade vi inte plats med heller, eller? Just nu så vill vi ju dra till det andra stället. Vi vill dra till där solen lyser. Antingen det, eller att vi bygger en ny båt. Och jag är fan nyfiken på en ny båt, men... Den ger oss en contraption slot till. Det är liksom allt. Den ger oss liksom ingenting mer än det. Och jag tror inte ens vi behöver det typ. Alltså om vi kollar i vårt inventory här. Vi har fan typ allting vi behöver då. Let's go! Hissa segel. Nu följer vi vad vinden tar oss. Det är lite som Moana nu liksom så här. Att ja, vi ska bara se vad horisonten tar oss liksom. För jag har ingen aning vad som finns i slutet av det här strecket. Verkligen ingen aning. Det är helt, helt blankt där. I've been staring at the edge of the water long as I can remember, never really knowing why. I wish I could be the perfect sailor, but I sail back to the water no matter how hard I try. Oh, det här var snyggt. Och den leder till det här templet där borta bara, eller? Ja, det är till som tempel tror jag. Ja, då är det den här, då är det den här. Det är lugnt den här. Det är bubblor. Varför är det bubblor här? Okej. Släng ner seglet. Nu ska vi se då. Vi har hittat det tempel. Och det är hit den här pekar jag. Och den vill kanske också ha vatten här. Ljus. Åh! Oh. Åh! Oh my god, saker åker runt mig! Nej, det var inte det här jag ville. Jag ville inte tävla mot den här jävla titanen just nu. Där är någon stackars båt där.
Måste ta screenshot, spara till familjen. Wait, vi åker upp nu eller? Eller? Nej, det är lugnt. Det är lugnt tror jag. Jag kan inte använda den igen. Den där stackars båten där ute, han kommer inte ut. Must be near an active titan cage to work. Det här är en titan cage måste det vara. Och jag kan ganska garanterat lova att jag kommer inte kunna klå den här snubben just nu. Det är nog det är till för. Det här är nog till för att fightas mot den. Så jag tycker att vi tar det lite lugna. Och åker härifrån. Snälla, var inte någon invisible wall eller någonting. Här är den här stackars sailorn här. Men han verkar kunna åka igenom i alla fall, eller? Det ser verkligen ut som att han kunde åka igenom. Okej, kom igen. Kom igen, fungera. Varför skjuter du mot mig? Vad är du dum i huvudet, eller? Varför skjuter han? Han är dum i huvudet. Vi kanske behöver lite mer vapen innan vi fightas mot en stor jävla titan. Men, ja. Bra experience. Bra experience, guys. Jag kommer ta och åka tillbaka till den här ön. Men sen efter det så är avsnittet slut. Så, jag vill bara säga tack så mycket till alla som har kollat. Glöm inte att skriva en kommentar om ni hade velat se mer av den här serien. Och nästa gång så kanske vi fightas en titan. Jag tvivlar på det. Men vi kommer försöka bunkra upp oss för att kunna fightas mot en titan. Eller bygga en bas, lite beroende på vad vi känner för. Men det är väl de två optionerna vi har än så länge. Antingen fightas mot världens största monster i hela världen. Eller bygga ett hus. I alla fall, vill ni se råmaterialet för detta så kan ni ta och bli medlem på kanalen. Den knappen finns precis under videon bredvid prenumerationsknappen. Och tack så mycket till alla som har kollat. Ha det så bra. Och hej då.